Välkomna tillbaka. Vad är det som gör att det är så laddat och för många också så ångestskapande med ekonomi och pengar? Jag tänker framförallt framförallt på privatekonomi. Egil Linge, välkommen hit. Tack. Du har suttit och lyssnat lite kort bara. Vad, vad tänkte du när du lyssnade på det här samtalet med Magnus och Martina? Det jag tänkte på, en sak som inte kommer upp, det är ju att vi har alla individuella sätt att förhålla oss till pengar. Man kan säga, vi har som kartor inom oss som har skapats tror jag, i vår uppväxt där vi har sett hur man har hanterat pengar. Liksom om man har varit väldigt sparsamt eller det har varit väldigt generöst. Och de här kartorna påverkar ju också vårt sätt att hantera pengar när vi blir vuxna. Sen är det flera faktorer som naturligtvis kan påverka, ideal eller... Um, förändringar som blir i samhället. För det behöver ju inte alltid vara så att det mm. handlar om storleken på pengar om man är fattig eller rik, eller, utan det handlar mer om en inställning till pengar. Ja, inställning och hur man använder pengar och vad mm. pengar liksom ska, ska fylla för mål. Mm. Du, om vi bara drar igång med lite frågor, för det har mm. kommit många så ser vi om, om, om det kommer fram lite av det du... Observera det här. Hej, Egil. Jag blir provocerad att mina vänner får hjälp ekonomiskt av sina föräldrar. De är vuxna men kan få typ 50 000 av sina föräldrar om de har lite knackigt. Jag har själv aldrig kunnat få hjälp av mina föräldrar och känner mig avundsjuk. Hur ska jag hantera dem? känslorna? Mm. Och där blir det ju en orättvisa att den ena partnern har väldigt lätt att få tillgång till medel den andra har inte, och då känns det ju som naturligtvis en orättvisa. Den här som får sina 50 000 kanske ju alltid haft den relationen hemifrån att behövs det pengar så stöter föräldrarna till. Den andra har inte den erfarenheten. Och då naturligtvis, det blir ju två helt olika sätt. Och det här är tror jag så viktigt, att man skulle behöva i relationer mer prata om de här kartorna som vi har med. för Vi pratar om inte, vi ser mer beteenden. Att en kanske betalar eller en samlar eller så. Men vi, vi ser inte hur de här våra beteenden har sitt ursprung i. Och vad, vad, du menar du har en större förståelse? För, för större att man förståelse, hade... så ja. man inte bara ser det som att Men vara bortskämd. Br... Eller, Men eh... är det här bortskämt och är det fel, tycker du eh, ur ett psykologiskt perspektiv, att få pengar när man har lite knackigt av sina föräldrar? Nej, det, nej det, det behöver inte vara. Är det kärlek i de pengarna? Det kan vara kärlek, det kan vara, kärlek, det kan vara till och med skuld. Mm. som ligger i Det här det kan ju ligga många olika infallsvinklar det. här kan ju vara en familj som också har kommit överens att de vill fördela de här pengarna så länge Lever. Lever eller någonting. Man måste titta mer in i detalj vad det här mm. handlar om. Så det är på individnivå man måste titta. Ja. Och för att förstå varandra i en relation... Ja, eller därför att eller? I relationer, det som är dåligt är att vi pratar väldigt lite runt omkring det här. Det är som att det är vår egen privata mm. eh, kunskap. Liksom. Och det ser jag mycket i parrelationer. Att man aldrig pratar. och Det väcker ju en massa olika misstänksamhet och det väcker ju konflikter. och Oro på olika sätt. Och Man bär det nästan som en skam eller skuld inom sig. Att ja. man, mm. du, här är Caroline, 28. Hur mycket får man lägga sig i varandras ekonomi i en parrelation? Hur ska man prata om pengar om man känner att det är ojämnt? Att man själv investerar mer än den andra relationen? Har man rätta åsikter om vart min partner lägger pengarna på? Jag tror att man ska prata jättemycket. Det skulle vara bra om ett par kunde sätta sig och prata hur det har sett ut. Hur har man hanterat pengar? Hur ser man på pengar? Du menar Hur man växte upp med pengar? Ja, från det att man växer upp tills man sitter i den här parrelationen. Att man gör det tydligt. För då tycker jag, då ökar man förståelsen för varann. Varför en gör på det sättet, den andra gör på det andra sättet. Eh, naturligtvis är man i en relation och det är viktigt att ha den informationen. Hur ser det ut? För man har ju också ett gemensamt projekt. Liksom. Mm. Eh, vet man inte om vi har ekonomi till det eller inte har ekonomi så är det ju svårt att få den andra att också ta ansvar för ekonomin. Fast det är ju svårt för båda om en vill spara och den andra vill slösa. Absolut. Men då är det, ju det enda att veta hur det ser ut. Mm. Och att och, okay, om vi släpper loss det här, då kanske vi inte kan göra det. Då måste vi spara till det. Eller? Varför har man så svårt att prata om det? Då? Jag tror Vi har jättesvårt att prata om pengar. Jag menar, Det är ju nästan en tabufråga att fråga någon hur mycket den tjänar. Jag menar, tidningarna det det lever ju högt så. att skriva så här mycket tjänar de i din kommun. Aha, det, liksom. Och sen till och med att berätta vad man har för bankränta var, var också svårt. Ja. Men du, vi kan väl ta nästa fråga. Hur, hur, hanterar man, hur ska man hantera om en kompis tjänar mer och bjuder på en massa grejer och man känner att man inte har, var, har råd att vara lika generös eller bjussig, du då det här? Jag menar, det, det blir ju tungt om vi inte kommer att prata om det. Om det här bara blir en känsla. Liksom, nu har jag blivit bjuden igen så jag måste nog säga nej nästa gång. Jag går inte med och äter därför, då blir jag bjuden igen och då blir min skuld ännu större. Utan Man måste ta upp det här. Jag tror att man måste förmedla. Och Den som kanske är generös ser ju inte att den här goda handlingen kan faktiskt vara kränkande. Mm. Tänker inte ens i de termerna och vill väl och så får den ett liksom, svalt bemötande. I, och tycker av, den andra är otacksam. Generös, och, otacksam och, så och, så. och så växer en klyfta. Mm. Som till så, slut så vet man inte vad det handlar om. Nej. Och där gäller det också att man måste våga lyfta det här. Att Det är jättetrevligt att du vill bjuda mig men det känns inte riktigt bra att jag aldrig kan bjuda dig eller att jag mm. kan bara bjuda dig på en kopp kaffe, eller någonting. Mm. så att man får upp det här hur till en dialog. Hur vanligt är det i parrelationer att pengar är ett problem för en, som sen leder till separation? Jag såg någon studie från Storbritannien som visar att sju av tio par som separerar handlar om pengar. Så vet jag inte hur sann den studien är, mm. men det är naturligtvis pengar. Är det pengar. din bild i...? Ja, också. Ja, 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 jag tycker det. Det kommer mycket upp det här runt pengar och hur man förhåller sig och ojämlikheten... Och jag tänker Som kvinna har man ju lärt sig att det är jämställdhet och män också som växer upp nu framförallt framförallt yngre män, det är viktigt med jämställdhet och då är det ofta pengar det handlar om. Mm. Det är, jag menar ju att det är en av de viktigaste feministiska frågorna. Är kvinnors lika lön för lika arbete, mm. och så vidare. Absolut. Och då, då kan det kanske lätt bli så Att det blir millimeter rättvisa, att man tappar bort sig i en relation. Absolut, och då blir det mer... liksom Relationen handlar om den här exakta fördelningen av medel istället för relationen. Och, det, och där tror jag att det vi saknar idag det är att vi har inga riktlinjer riktigt hur vi ska göra. Jag, menar, jag har ju ibland unga killar som kommer till mig och ska gå ut och dejta och så ställer de mig frågan du, hur ska jag göra. Ska jag betala eller ska jag säga att du måste betala hälften? Ingen vet riktigt hur man ska göra mm. i de här situationerna. Mm. Jag hade en, tjej, en ung tjej här som sa att hon skulle resa sig och gå om, om han bjöd henne första gången. Ja, och Då visar man ju den här känsligheten. Mm. Och Det var inte bra som det var förut, men det fanns en tydlig riktlinje. Mm. Vem betalade och hur det skulle se ut. Och hur gör så man först? Vad ger du för råd till de här killarna? Eh, jag säger till killarna att de måste tala om att eh, om det är okej okay för dig så betalar jag, för det känns bra för mig. Mm. Men vad tycker du? Mm. Alltså att man också där får en dialog mm. runt omkring det. Mm. Du kan betala nästa gång. Ja, mm. så att man hittar någon väg i det här. Det här är Filippa30 undrar hur man som par ska tänka vid ett banklån inför ett bostadsköp. Om den ena personen har en större summa att gå in med än den andra. Jag känner att jag är underläge gentemot min partner eftersom han har mer pengar än vad jag. har. Mm. Där tycker jag det fungerar bra. att Många gör ju en procentuell uppdelning. Då. Det kan vara till exempel två som har olika löner. Och att man då, En har 60 procent av bostaden och den andra har 40 procent. Mm. Och eller gör man med en, det med hjälp av Ja, och så gör man den här fördelningen mm. så att den blir schysst på, mm. på det sättet. Mm. Så att inte man ska, där blir det svårt ibland med millimeterrättvisan. Mm. Det är sån ojämnhet i... Jag, vi, vi gjorde så när vi var unga och köpte vårt första som att det var förskott på ett arv till min man och då kände jag att vi skulle göra det här ihop. Mm. Och då bestämde vi, vilket jag fick tips om att man skulle kunna dela på värdestegningen eftersom vi har investerat tid, och kärlek mm. och pengar i det. Och det blev väldigt bra. Det löste sig direkt. Absolut. Ja. Mm. Så det gäller att hitta, våga prata om ja. det. det. Det handlar om att våga prata om det. Och eftersom en relation har ju ett gemensamt mål så måste man ju försöka hjälpas åt från bägge håll. Då kan ja. det vara att den som har mer medel naturligtvis hjälper till den andra som har mindre kanske hjälper till med någonting annat men det måste ju bli ett gemensamt projekt. Mm. Med lite upplägget vi har så blir det ju två stycken som är tillsammans med två individuella ekonom mm. ekonomier och så. Maktkamp. Du pengarna. har lovat att...